Det är det vi vill. Det är det vi syftar till. Att öppna området för helsingborgarna, för skåningarna och för andra som är intresserade i Öresundsregionen. Att vara med oss och hjälpa oss att förstå området, hur vi ska utveckla det i framtiden. Men att skapa folkets hamn tillsammans. Så det här betyder mycket för ett framtida Helsingborg så att säga? Ja, men det tror jag. Mm. Det är den ambitionen vi har när vi bygger det här. Att det ska ha en direkt inverkan i planeringen av området. Att det inte bara är ett event eller ett jippo, utan varje del vi har utarbetat här är gjort med omsorg och kopplat mot manual och framtida planer för området.